Kristina Müller och du ska prata om cykelprojektet som pågår just nu. Ja, jag heter Kristina Müller och jobbar här som konstintendent för Almi konsthallen. Och jag tillsammans med Ida-Maria Claesson som jobbar på stadsbyggnadsförvaltningen har projektlett det här projektet som heter Orten i rörelse, jämställdhet och cykling. Och projektet har pågått sedan april 2015 och kommer bli klart i våren sommaren 2016. Så vi har kommit en ganska bra bit på vägen. Och det här projektet då, vi har sökt pengar tillsammans med stadsbyggnadsförvaltningen från Boverket. Och ur deras pott för att skapa jämställda offentliga miljöer. Och vi har beviljat till stöd på 1,2 miljoner till det här projektet. Och idén till att söka de här pengarna och hela det här projektet kommer från, bland annat från den styrgruppen för den regionala stadskärnan. Men vi har också andra samarbetspartners i det här projektet och det är bland annat ekologigruppen, tillväxt- och regionplanförvaltningen som jobbar med de här stadskärnorna, färgfabriken och sen också kommunstyrelseförvaltningen här i kommunen. Och det här projektet handlar då om att skapa likvärdiga förutsättningar för killar och tjejer att röra sig jämställd i handen. Och det är indelat i tre delar och de två delar är den avklarade och en del är kvar. Och den första delen är en undersökning som ekologigruppen har gjort där det handlar om att ta reda på vilka förutsättningar finns det för tjejer och killar. Vilka målpunkter besöker de? Är det Torvalla till exempel en viktig målpunkt? Hur rör de sig dit? Åker de, vilka transportmedel använder de? Så, hur viktigt är cykling? Den andra delen handlar om att testa de här olika förutsättningarna. Och det har ett arkitektkontor som heter Hornuggla gjort. Och de har gjort lekfulla workshops där de har testat olika sätt att cykla för att se vad som skulle kunna uppmuntra de här ungdomarna till att ta sig fram. Och den dialogen är avslutad och den var i konsthallen också. Jag kommer visa en bild från det sen, strax. Men avslutet på hela det här projektet är en fysisk förändring. Så vi ska alltså bygga någonting som på något sätt ska hjälpa tjejer och killar och cyklar att göra det här mer balanserat och jämställt. Det här var kanske inte världens bästa bild. Men förhoppningsvis så har ni varit i konsthallen den senaste 2-3 månaderna och sett den här utställningen. Och tanken med utställningen var då att vi både har den här dialogen och den här anslagstavlan och så ser man de fotografier man sätter upp under övningarna som de har gjort. Men också den här målningen som hängde på väggen där de var faktiskt här inne och där vi la ut papper i hela här rummet och så cyklade de i färg. För att liksom se vad lämnar man för spår när man cyklar, finns det avtryck, hur rör sig en cykel, hur funkar en cykel och så här, för att man ska bli mer bekväm med cykeln. För det är inte så många av de här ungdomarna. Och sen så var det då andra konster i konsthallen också som handlade mer om att nyansera bilden på cykling och just kvinnlig cykling. Vad kan det innebära i olika tider, i olika kulturer och så. Och sen så har vi också genomfört ett stort seminarium. Så den 26 november så hade vi ett seminarium här. Vi både presenterade projektet men också tog in andra inspel från personer som har jobbat väldigt mycket med de här frågorna. Men då kommer ju den självklara frågan. Varför jämställdhet och cykling? Hur hör de två ihop och varför var det viktigt att jobba med det här? Och handeln är ju till stor del byggt på 60-talet. Och bilen gavs väldigt mycket plats då. Det vill säga att både det har liksom skapat ett ganska splittrat landskap där det inte är så lätt att förstå hur man ska ta sig fram om man inte har en bil. Och väldigt många i den här kommunen kör också bil. Och sen så har vi också utgått från att traditionellt sett så är det mest män som kör och äger bilar. 2012 så var han i kommunen med en resvanundersökning också när man tittade på hur man reser i kommunen. Och där kom man fram till att de flesta bilresor som sker i kommunen är under 5 minuter. Det vill säga jättekorta resor. Och varför man gör så här många korta resor är för att man lever ett väldigt nära liv. Man gör inte så. Man rör sig väldigt mycket här i närområdet. Och någonting annat som man också kom fram till var att det finns ett bilspråk. Det vill säga att om man ska förklara för någon hur man ska ta sig någonstans så förklarar man som om man vore en bil. Det vill säga att man säger att du måste ut på den stora vägen och sen där och runt i rondeller och så istället för att bara säga att man går över gräsmattan. Så man har inte den medvetenheten
kring hur man rör sig. Och en annan viktig sak då, barn kör ju inte bil. Barn har inte tillgång till bil. Och det, om man jobbar med exempelvis så jobbar man också med att öka deras frihet och självständighet till att röra sig här i närsamhället. Så det är bakgrunden till projektet och hur projektet är indelat. Och nästa bild är alltså vad är det som är på gång? Vad händer nu? Och den här rapporten då som Hornugla har tagit fram, de här aspekterna, de har jobbat med 2 årskurs 6-or i, nu glömde jag bara namnet på skolan, men en skola här uppe bara. Och de har gjort ganska mycket workshop med dem för att ta reda på hur de rör sig. Och just eftersom det är tjejer och killar separat, vad finns det som skiljer, vad skiljer de åt? Och det man har kommit fram till är att väldigt många barn har inte cyklar. Det är liksom en grundförutsättning. Sen har man också kommit fram till att väldigt många känner inte till cykelvägar. Man upplever inte att det finns några cykelvägar i kommunen. Och såg man också vissa skillnader. Det här var ju två grupper liksom. Men man såg vissa skillnader i hur tjejer betedde sig och hur killar betedde sig. Och de killarna var väldigt, de tyckte det var väldigt spännande. De ville ha fart och fläng och hade inga problem med att bli smutsiga eller svettiga och så här. Medan tjejerna upplevde det som ett problem. Att man valde att inte cykla för att man inte kände sig snygg. Man kanske blev svettig, man blev tvungen att ha cykelhjärn. Det var ett jättestort problem med cykelhjärn. Det ville man verkligen inte ha. Och man rörde sig också gärna i grupp. Att man, om man cyklade så skjutsade man gärna varandra och så. Så det här är då några faktorer som man har utgått ifrån. Och utifrån det här så har man ställt fram några olika alternativ på åtgärder som man skulle kunna göra. Och någonting av det här kommer vi att göra. Och vad det blir beslut, i och med att det är ett samarbete med statsförvaltningen och kulturförvaltningen, så har vi en styrgrupp. Så det är tillsammans med den här styrgruppen som kommer vi bestämma vad det är som ska genomföras. Och några av sakerna som är som exempel ligger att bygga fler cykelbanor och visa att det är cykelbanor. Man kanske låter barnen själva designa dem och göra något kul med dem. Liksom. Också en idé som kom upp i det här arbetet var att ha lånecyklar. Så att fler barn kunde, liksom, man inte äger en cykel, ska man få låna en cykel och ta sig fram. Också någon slags cykelverkstad som är snarare ett socialt program. Där man liksom kan lära sig att ta hand om sin cykel. Så att man, för det är också ett problem att man har en cykel, det går att punka på den, så vet man inte hur man ska lösa det. Så det är också en åtgärd man kan göra. Det här med cykelhjälm också. Att göra, ja, men göra något åt, kan man ha snygga cykelhjälm, hur skulle det funka och sådär. Cykelparker också har något som kommer. Det tror jag att jag nästa vill. Det är så jättebra. Men någon slags äventyrsbanor. Ville killarna väldigt gärna när man kunde få uppleva just den här farten i att cykla. Medan tjejerna var mer i något som man kallar för relax-cykelbana. Det vill säga att man gärna att det mest är nedförsbacke hela tiden. Men också ganska fina parker och så. Så man har lite olika inställning till det här med cykling. Så det var ju väldigt spännande att få fram. Men också en idé var att ha målpunkter längs vägen. Alltså kanske någon slags station där man kunde ladda sin mobil till exempel eller sånt, så att man, att det fanns saker att göra på vägen. Men det här ska vi då sen besluta om vi ska göra. Men någonting som är på gång, det är det här med klimatmiljoner. Så vi har fått pengar till att göra en mental cykelkarta. Och vad är det? Jo, det handlar ju om hur man upplever cykling. Så jag vet inte om några av er var inne i konsthallen, så fanns det en video. Och där kunde man se, då var det en dansare och koreograf som hade cyklat mellan Haninge och Forsmarkfabriken. Och det handlade just om upplevelsen av cykling. Hur tar man sig över de här gigantiska vägarna? Som om man inte är cyklist så märker man inte av dem. Eller om man bara sitter i en bil så tänker man inte på det. Men som cyklist så blir man så medveten om det. Så det handlar liksom om att medvetandegöra den här upplevelsen av cykling. För det kan också handla om ljudnivåer till exempel. Det tänker man inte på om man sitter i en bil. Och sådana saker. Så det ska vi göra under nästa år. Och sen så har vi också fått till ett bra samarbete med Riksbyggen som är lite under utveckling. Men att vi tillsammans med biblioteket har en cykelpool, det vill säga att man faktiskt kan låna cyklar
på sitt lånekort som man tänker cykla med. Förmodligen lådcyklar. Men det är lite under arbete, men har kommit en bra bit på vägen. Och biblioteket har också varit i kontakt med grupper där man vill lära sig att cykla. Att det finns vuxna som inte kan cykla och skulle vilja ingå på sådana kurser. Så det kanske också är på gång. Så det finns, det här projektet har liksom lett till en massa små svampar som håller på att växa upp som vi tar vara på. Men som sagt, det här är ju ett projekt som kommer att avslutas. Och det vi hoppas se är någon slags beteende- och attitydförändring vad det gäller cykling och hur man ser på cykling. Tack. Tack för den här lämnordet fri, Christ. Jag tycker det var mycket intressant. Det var bara en sak jag tycker man missat. Ja. Det är ju det att överallt när vi planerar så planerar vi för bilen. Mm. Och parkering för bilen. Mm. Men parkeringar för cyklar, det finns inte med. Absolut. Det tycker jag vore bra om man kunde ha med det i det här tänket också. Mm. Utöver den här lånecyklarna alltså. Mm. Ja, nej men absolut. Vi tar med oss det. Och det, när du säger parkering också så är det jättespännande det här med att när man planerar för cykling. Du får ju stoppa mig när jag pratar för mycket. Där har man ju också, cykelställ är ju ofta väldigt likadana. Att man ska ha liksom samma bredd på däcken och de är tänkta som bilar att man ska ställa cyklar så här. Men varför ska man behöva ställa cyklar så? Det kan finnas väldigt många smartare sätt att jobba med cykelparkering på också än de här traditionella. Och gärna tak över, ja. För det är bra att kunna sätta sig på en torr sadel. Ja, och sådana som man kan roa sadeln. Rene. Hej. Jo, jag tycker att det är självklart det är liksom ett inslag i stadsmiljön eller uttaget. Men jag tänker på periferin. Mm. Om det här är en regional kärna. Men för att få en acceptans och en förståelse för hela kommunen, så hur har ni tittat utanför? För vi har blivit uppmärksammade på att till exempel norr om Vändelsö behövs det cykelvägar. Och många gånger vill man cykla också till skolor och undvika biltrafik. För mycket av den här måltrafiken ibland är ju liksom att man ska hämta och lämna och då vill man ha ett alternativ. Har det kommit med i det här arbetet? Alltså det här har ju varit väldigt fokuserat på den regionala stadskärnan och det är det vi har fått pengar till också. Men vi har ju vi har inte jobbat specifikt med det, men det finns ju en cykelplan och jag tror att det finns med i den. Men så att man skulle kunna ta den här erfarenheten och kunskapen och addera det till övriga delar av kommunen. Ja, och det här, varför vi har fått pengar från Boverket, det är ju också för att man ska kunna ha det. Alltså, tanken är att man ska utveckla projekt som sen kan användas på andra ställen också. Så vi kommer att göra en ordentlig redovisning av det här. Liksom. Så det är absolut. Det går att applicera, menar du? Precis. Tycker jag är jättespännande. Det är så att det finns ju också kommuner som har gått ett steg längre, vilket jag tycker är jättebra. Det är det att man prioriterar, och det är ju ett genusperspektiv då, och det är att man prioriterar vinterväghållningen på gång- och cykelvägar. Och sen kommer vi, och kollektivtrafik, Sen så att säga kommer resten. Och det vet att man diskuterar i alla fall på stadsbyggnaden hur man ska förfara och jag vet inte om man har fattat något beslut om det. Ett problem med detta med cykelvägar i fri natur, om man uttrycker sig så, alltså med asfalterat, för det handlar ju om det och sådana. Det är vem finansierar det då? Idag finansierar vi utbyggnaden enligt cykelplanen genom exploatering av bostadsområden, arbetsplatsområden. Och då blir det en privat firma som bygger. Om vi tar till exempel gränser på, mot Huddinge skog och sådär. Ja, men det är ju faktiskt exploatering av lända industriområde och Vega som betalar cykelvägarna som vi använder. Skulle vi bygga, och då, skulle vi inte ha någon sån här koppling till bostadsområden eller skolor, ja, men då skulle vi få ta en ganska rejäl smäll på skatten. För det kostar väldigt mycket att rulla asfalt. Det är inte sagt att vi inte ska göra, men jag tycker att det är bra det där med att vi har tagit en cykelplan i bred politisk enighet. Nu får vi se om det också finns bred politisk enighet att se till så att den förverkligas. En sak att ta ett politiskt program, en annan sak att fixa stålarna. Men det är vår uppgift och inte eran. Mm. Så det är vi som måste plikta där. Exakt. Ja, jag var med på den här seminariedagen och det var jättespännande. Jag, när jag gick hit så visste jag inte vad en mental cykelkarta var. Vi diskuterade det, men nu framstår ju väldigt tydligt och det som slog mig det var ju det här att killarna fortsatte att cykla och tyckte det var häftigt med farten.
men flickorna slutade att cykla. Mm. Och då satt vi också och pratade om varför. Och bor man i centrala handeln kan det till exempel vara problem med att placera en cykel. Alltså var finns cykelbodarna idag som funkar för alla? Mm. Och det kanske prioriteras annorlunda. Och jag satt stilla och funderade på skolklasser som åker på cykeltur och sådär som man gjorde förr i världen. Hur går det från handen när man inte har cyklar utan man får hitta andra sätt att komma ut i naturen. Mm. Så är det. Mm. Men det var väldigt intressant och lärorikt. Mm. Tack så mycket Kristina. Inga mer frågor, tar vi nästa.